miljoner. Tack gode Gud att vi inte kan se dem när vi går och lägger dem. Men de har en grisfest i eran säng varje natt. Har ni varit på grisfest någon gång? Такие жуки, говорит, нас едят каждую ночь. Jag har berättat om grisfesten. Det var mycket bacon och det var mycket sangria, har jag hört. Och det är i eran säng också. Och det är ni som är huvudgästen. För det är ni som kommer med buffén. Nästa gång ni går och lägger er så kan ni ta och blunda. Lyssna riktigt på det. Då kan man höra så här hur det... Det börjar blaska lite i hörnen. Och sen så börjar hela eran madrass och röra på sig. Då är det 17 miljoner Kalle Kvalster och hans vänner som börjar dansa. För nu börjar festen. Nu kommer det från himlen ner, vad var det, cirka en liter sangria. Det regnar bacon hela natten. De dricker fukten vi stöter ifrån oss, som äter och spiser utlagna som vi tappar. Och sen går de på toaletten. Выключаюсь пока. Находимся на продаже матрасов. Смотрите Анзор ТВ.